Ja, det är ju så här att trycka digitalt, det är helt fantastiskt. För det ger sådana otroliga möjligheter som man inte har med traditionellt textiltryck. Då måste man tänka i rapporter som designer för att man ska kunna få ut någonting. Men när vi trycker med våra digitala maskiner, då är vi alltså inte rapportberoende. Det vill säga vi kan trycka väldigt stora saker och vi kan trycka små saker. Jag har med mig en sidenscarf här. Vi kan ju trycka på de flesta textila material då, allt ifrån bomull, lin och side till olika polyestermaterial då. Och många gånger som man vill ha när det gäller inredning, att det också är brandklassat så att man klarar alla de kraven som ställs ifrån olika företag. Det är skillnad på att trycka med pigmentfärger som vi då har när vi trycker på naturmaterial och sen då när vi trycker på alla polyestermaterial där vi då trycker med dispersionsfärger. Som ni ser färgåtergivningen så blir den otroligt mycket starkare eftersom färgen reagerar med fibern på polyester. Men när det gäller pigmentfärgerna då kan man säga att vi nästan målar på färger. Men vi kan på en väldigt liten yta med väldigt lite material testa olika färgställningar för att sen designen ska kunna se vad är det jag vill ha. Var det här bra eller ska vi ändra på någonting? Det kan vi göra väldigt, väldigt snabbt. Så det är en snabb teknik och den är också väldigt snäll mot miljön för att vi, för det första så våra färger, de är vattenbaserade. Och de är även ökotextertifierade då, så de är godkända för baby- och barnkläder. Det är jätteviktigt att ha med sig. Vi förbrukar väldigt lite vatten och vi förbrukar väldigt lite överhuvudtaget utav det materialet. Vi behöver alltså inte så mycket för att kunna testa. Och är det någonting som går fel så kan vi stoppa snabbt. Det vi har gjort också till tjejerna här i det här MOF-projektet, det är ju det här med ljudabsorbenter. Jag har bara en liten variant här nu då. Men det kan man ju få i olika storlekar och likaså att man använder olika material. Flera stycken är ju då brandklassade utav materialen och det här är en brandklassad polyester då, så den klarar alla kraven när det gäller brand.